Vilka är vi? Vem är du? Vet du det alldeles säkert? Och vet du det tillräckligt säkert för att veta att du inte är som dem? Vad vet du om skillnaden? Ingenting. Du vet ingenting om du inte frågar. Ingenting. Och vad har du för rätt? Vad har jag för rätt? Vi som inte vet någonting. Vad har vi för rätt att sätta oss över andra? Att avgöra vad som är rätt och vad som är fel för andra? Att säga, du får inte göra så. Och vill du ha min hjälp ska det vara på mitt sätt. Jag hjälper bara på mina villkor och jag begär tacksamhet. Nej, det finns ingen som är rätt. För det finns inget dom. Vi kunde lika gärna byta plats. Vi är så nära varandra. Det finns inget dom. Men vi finns. Vi finns faktiskt. Vi finns. La-di-dum, da-di-du-di-do-dum, du-di-dum-di-do-di-de-dum, la-di-dum.